Ja, då är vi på väg igen på en arkresa till Ritsemfjällen. Vi är ett gäng igen med 5 fordonsekipage. Och det är den 8 april idag. Och vi började köra klockan 3 i morse. Framme i Ritsem och skotrar och arkar är avlastade, klara för fortsatt färd. Men efter bara några 100 meter fick vi problem med en av skotrarna. Och efter ett tags skruvande och byte av tändstiften blev det liv i skoten. Men i en brant uppförsbacke blev det problem med skoten igen när det saknades några hästkrafter. Och en bensträckare på Mattajaure. Plötsligt slår en hård vind in och sliter loss grejer från släden. Vi kastar oss av skotrarna och försöker rädda grejerna innan försvinner i snöyran. Ja, då är vi framme på sjön där vi avser slå läger. Och nu borrar vi hål för att kolla djupet innan vi drar ner arkarna. Sedan reser vi upp arkarna. Arkarna står nu på plats och vi befinner oss på sjön Skogejaure. Och solen är på väg ner bak i Skogetjokka. Och första kvällen står alltså för middagen. Vi tar nog in Henke i Arken, pappa får bo i Lillarken. Till förrätt bjuder han på bröd med rökkött, salami och mjukost. Här har de ägat gott där. Och det blir just här. Till huvudrätt blir det en jukkaslåda med rödvin och öl. Efterrätten serveras direkt i en kåsa, kladdkaka med grädde och Baileys. Det här är som Ronny brukar säga, det knullar i munnen. Det här är grejer. Ja, det är sämre. Efter en lång dag var det inga problem att somna. Ny dag och det ser ut att bli riktigt fint väder. Temperaturen låg på några minusgrader i natt. Man kliver ut och andas in den klara fjällluften. Ralf har parkerat lite längre ut. Han vill ha lite djupare vatten. Tjenare! Tjänare! Hej Bengt! Hej! Hej Ralf-pojken, hur går det? Får du fisk? Jo, jag har en nu. Ja, De är inga stora. nej, det Men verkar man så. får en lite då och då. Ja, den arken får mig att tänka på en mini-ubåt. Ja, det är en udda modell av ark.
Aldrig sett den här förut. Ja, den här arken bor Alf. Och det är andra gången han är med oss på en arkresa. Han har fastnat i ekolodet. Jaha. Såklart. Han var inte stor. Nej, men en fisk i alla fall. Det är en fisk i alla fall. Han får leva. Jo. I den ark finns en dieselkamin som håller värmen. Så tar du lös röret. Och kamin sitter på 2 skruvar. Och så Två hakarna skruvar. där. Jaha. Så det är 1 minut där ute. Jo. Och så du kan rycka upp dörren där om det behövs. Och de här ligger ju kvar. Ja, just det. Och där framme har du batteridelen och... Jo, och solcellen. Ja. I taket finns en brandvarnare och inom belysningen. Sen är det Och uppe på taket finns en solpanel som laddar arkens batteri. Utanför Leifs ark ligger redan lite fisk. Morgonens första fångst kanske. Det blev nog lite Erdogan igår kväll. Leifs specialdrink. Det är massor av skoterspår över fjället. Påskfirarna har haft fin väder och riktigt bra skoterföre. Sami har en egenbyggd packpulka. Här i popputtältet bor Sami tillsammans med sin farbror Väinö. Och de har fått några fina rödingar. Joo, niin mitä se on? Mulla vei, heti kun alkoi syönti, niin vei pilikin. Jysähti yhden kerran ja varmasti solmu aukesi, kun tämmönen siiva. Niin Till golv använder de en brottarmatta som isolering mot isen. Den är nära kameran, jo. Det kan vara så att det var nära kameran. tässä vähän lähempänä, niin, Joo. niin se tulisi vielä se leveämpi. Sami är den enda av oss som kör med gasolkamin. Och lite drönarvyer. Extra fläsk. Joo, ta hårt på gubbarna och fiska. Joo, de har nu vilat halva taas. Och det är konstigt att fjällvädret tar så hårt på en del. Joo, det tar hårt. Det är fjällen tar hårt. Jo, Nu tar vi en krökarpitt här. ja. 2,5 kilo. Andri har varit uppe klockan 6 redan. Och 5 också. 5 också, jo. Oli Arpa hyvä pofori tuossa rekylaattorissa. Här har Ja. Ska du ha röpigt? Men vadå? Vet du vad det beror på? Det är så fint väder, man behöver inte få heller fisk. Nej, herregud. Jaha. Se. De är som lite lata fiskarna. Mycket sådana små fiskar som är här och natt. Ardo har med sig Starlink, så nu finns kontakt med omvärlden. Både internet och telefon fungerar även här ute på fjället. Aine har dragit upp en riktigt fin röding. Hoppade hej. Och han och Sami är nog det som fiskar mest i vårat gäng.
Därefter kommer nog Ralf. Nosta ylös. Nyt nämä Michael Jacksonin hanskat. Joo, silloin valkeahan. Niin. Mutta on hyvä kuule, kun se ei luista vähäkään kuin näillä. Se nappa tuuli. Se on sämmöri. Mykkäs muofis. Alldeles för muuta. Joo, se brukar olla Koukkupäätä siihen. Helvetti tämä toukka on. Nu är det intensivfisket igång. Absolut. Fiskar man inte så får man. Solen är på väg ner och ikväll är det han som står för middagen. Till förrätt blir det rostat bröd med crème fraîche och skinka. Säästäkää kahville ja veitsinä. Se soittaa kato lääkärille soittaa. Eli kysy, että montako sua Till huvudrätt serverar han köttfärsbiffar med potatisgratäng. Sitten loppu. Loppuko se into? Ja se on se vissi aika. Jag fick dem där. Göran, sit tiesi meidän voittaa tämän kilpailun. Niin. Ja meidän voittaa. Niin päätään se minä voittaa. Saadaan hekki. Vielä Niillä on varmaan aika hyvä työehtosopimus sen ruokatunnin suhteen. Till efterrätt äppelpaj med vaniljsås. Ännu en vacker morgon gryr över fjället. Förmiddagskaffet står på kokning och doften sprider sig mellan arkarna. Otammeko kioski? Sopii kuutista ja kahvia ja torshottia ja vaikka mitä. Alkoholikin. Joo. Jag har fortfarande inte öppnat min enda medhavda pimpel, som var med även förra året i sin oöppnade förpackning. På grillen ligger färsk röding som Leif och Ardo fångat tidigare under dagen. Det ser inte alls tokigt ut. Grillad röding på mackan. Enkelt men otroligt gott. Ja, det är nog första gången vi äter kebab i fjällen. Se on myöhäistä. Ei ole. Korkeintahan se voit kasurun. Det smakar bra va? Hyvä. Hyvä. Det är kolbröd. Och på det en Irish coffee. En klarblå himmel och vindstilla. Det är man inte direkt bortsatt med här uppe i fjällen. Sä muutenkin pölkkää kaikki katsoa. Tingeling. Kiitos Arppa. Joo. Förra året var det storm i Rautas och även under aprilresan fick vi kämpa mot hård vind. I år känns det nästan som att fjällen bjuder på revansch. Tuurit on säästänyt tänne. Joo. Vaikka ne sanoo, että se säilyy vuosikymmeniä tuo, mutta ei mulla säilynyt tuo kastiin.
veteranikefilmat. Göran har bestämt sig. Han ska dra ut den största rödingen på hela resan. En pinne har satts upp där vi ska urinera så att lägret inte börjar likna en hundgård. Det är fredag idag och nu ska bastun sättas upp. Gasolen kopplas till bastukaminen. Kaminen är tänd och börjar sakta värma upp stenmagasinet och tvättvattnet och vattnet för att tvätta sig. Den ständiga pistvakten Hans håller som vanligt koll på värmen och ser till att bastun blir varm. Samtidigt som han låter vattnet cirkulera tills det är varmt för att tvätta sig med. Och lite puss när Starlinken är påslagen. Kontakt med världen där hemma hör numera till även ute på isen i fjällen. Det är Riku och Jolle som kommer på besök. De har sina arkar i Seuttojaure. Det är så bra skoterföre så det kommer besökare titt som tätt. För det mesta är vi helt ensamma här på sjön. Sami och Väinö bastar först eftersom det står för middagen ikväll. Ett gäng Pajala-pojkar och någon Gällivarebo tittar förbi. Hopptrion. Ja, nu är det Leif och Henrik som bastar. Vi bastar 2 åt gången. Jag hoppar in nu, sen ska... Ja, just nu står det ett 20-tal skotrar i lägret. Ett myller av maskiner och folk mitt ute i fjällen. Och nu tar vi en titt in i bastun. Då knackar vi. Det ångar fint med varm och fuktig värme. Här är det unga. Ser du vad härligt. Kameran ungar också. Terve! Terve. Och där är varmt och skönt. Varmt och skönt. Ja. Det är ganska otroligt. Det är det. Sitta i fjällen och basta. Sen kan man torka i vinden. Ja. Jajamän. Tusen tack. Han satt ju bakom lite. Sami och Väinö bjuder på stekt små röding som löjor till förrätt. Och så äter de hela. Och det lånar artosark för middagen. Lite trångt men gemytligt. Det här var ju en utmanare till din mammas köttbullar. Det var gott. Oli hyvä. Och till huvudrätt blir det biffar med potatismos. Siellä on pojat sitten pihviä ja noita niin. No niin, ankara päiväkin tänään. Pänkki, otaks Aivan yhdessä? mahdoton. Joo, panne se med en liten. Så. För viktmässigt. Tosi höpötä. Joo. Aikaa. Hyvä. Och till efterrätt plättar med blåbärssylt. Niin se lihanpinta lähtee mehen mustaksi. Hålla kött i den kylvagnen. Visst är det den jag ska öppna? Det var inte den där. Kvällssolen smyger sig åter bak i Skogetjokko. Ny dag och solen kikar fram bakom fjället. Ännu en vacker morgon över vidderna. Och så tar vi en liten morgonpromenad.
Efter promenaden går jag upp på en kulle ovanför lägret. Samma plats där Sami var igår. Ja, det är en oförskämt vacker dag även idag. Det är lördag och fjärde dagen i fjällen. Idag packar Sami ner pop-up-tältet. Han och Väinö drar hem igen. Sami ska jobba på måndag och vill hinna packa upp utrustningen för torkning på söndag. Helt vindstilla och ännu en vacker morgon. Fjällen ligger tyst som om den höll andan. Ja, då drar Sami och Väinö hemåt. Och istället för 9 man blir vi nu 7 i lägret. Och lunch ute i det fria även idag. Nu ger vi oss av på en skotertur bort till Kobda. Skoterföret är kanon. Det är sällan man har så bra skoterföre. Och dessutom även perfekt väder. Vi gör ett stopp för att vänta in Göran som hamnade lite efter. Här på Kobda harkar Pajala-pojkarna. Vilket väder! Ja, Kommer det några fiskar? Va? Kommer det några fiskar? Någon har vi fått. Ja. såna där. Ja, vi har 3 ganska fina som ligger där vid arken. Det där var ju fint. Ja. Och en här inne. Isak, har ni papper? Inte alls. Men inte här. Har ni fått något? Ja, vad vill ni ha? Och Jag får ju för fan inte ut i kyrkan än. Har ni fått någon fisk där nere? Fått något där nere? Nej, då ja, var det Miradolf. 8 stycken på morgonen hyfsat fina, men sen har Ja. det varit lugnt. Vi 5 slår. Jo, sen hade det varit lugnt. Har ni någon solkräm? Jo, det har vi. Har ni med? Nej. Inte vi heller. Du får drilla med här med händerna. Ja. Då kommer den upp. Se här i koppen. Fast de är små så stick. Jag tror att du skulle ha dragit upp ditt spel så att det inte går ihop. Ser du? Ja, den där var ju en fin. Du måste mäta sen, Macke. Jag tänkte att det skulle vara större. Robert. Det var fin. Det var en fin bit. Ja. Den där är ju typ som den som jag fick här på andra sidan. Ardo och Leif vill fiska lite in till vattenfallet.
jag fortsätter längre bort där det sitter flera fiskare för att höra om de haft något napp. Här sitter några mannar så vi får höra hur det går med fisket. Det visar sig vara Kalix kill som njuter av det fina vädret och lugnet. I början då kom det in och fina ekon hade jag, men de var inte så jäkla intresserade. De kom och tittade på blinken och så ner på mormyrskan och så upp på upphängningen och så tittade. Utan att hugga. Jag såg dem brukar göra. Jag fortsätter vidare för att prata med nästa gäng. Ja, nu hoppas jag. Ja, Har du fått någon fisk? jag har inte fiskat. Nej. Ja, vi kom först på onsdag. Nej, du gillar inte att fiska va? Nej, inte så mycket. Det är som jag. De kommer från Gällivare, också glada och nöjda över det fina vädret. Man är ju så viral. Den här Gällivare-pojken har fått, ser du, han har fått lite fisk. Ja. Ganska stora. Ja. Är det halvkilo eller lite Jag drygt? vet inte, jag har inte vägt dem så att... Ja, Jo, jag har fått det. någonting sånt. Tillbaks i lägret igen. Och kaffepannan sätts på direkt. Jag tänkte vi skulle hålla oss friska. Tack. Oho. Underberg. Det här är ju magmedicin. 4 stycken och jag patte och stålar och kanil. Oj, vad är det där nu? Underberg. Okej. Arta, så har gått med ett köttbit. Är det underbart? Nej, det är polisen som kommer. Är det samma? Nej, det var inte polisen. Färnet och jäger. Det är samma. Ölet branka. Jo, den här gjorde de för att magen skulle bli bra. Jag hade inga grejer. Men det är ju en populär snaps. Hallå! Hej! Hallå? Det är bredvid Svartilåpa. Inte på Svartilåpa. Nej, inte på Svartio. Där är det bättre att vara. Där är det bättre. Nej, Så länge det inte det är kommer bäst att bevaka. passa sig för han var här bevakad. Var det de som for nu? Jag pratade med han. Jo, han får tillbaks. Jo, jag tyckte att det såg ut som något sådant. Ja, På det är stilen. Helgepojken. Va? Det är Helgepojken. Jo, visst är det det. Ja, det är Helge Hedlund som gör stopp. Han kände igen våra arkar och kom förbi för en pratstund. Kan det vara länge? Till onsdag. Ja, det är Nej, lördag. på en vecka. Till lördag ska vi vara. Leif och jag har bestämt att det blir lördag istället. Vi åker inte på onsdag. Nej, men det... Men vi har några sådana här entreprenörer med. Göran sitter inne och gör några affärer nu så att han kan kanske få lite bråttom. Klockan 5 på morgonen är bästa tid. Ja. Det är det där man har dömt ut många sjöar som... Du kan vara dålig. Efter en stund drar det vidare norrut för att fiska i någon annan sjö. Magen blir stabil av det här. Ja, enkelt. Det blir en sådan Underberger som Ralf bjuder på. Ja, det nappar ibland, bara man håller på och gyckar lite med pimpen. Ska man hala? Ser du? Oj, grattis. Det var vackert. Ja, det mål. Jag gjorde 2 hit igår. Och en titt under isen. Några små fiskar syns där nere i det klara vattnet. Men här ovan isen sitter de stora fiskarna. Leif har öppet längst. Den är stängd för den här säsongen. Jag ser att det är ett mål där borta. Det är det enda. Vi har något att fira. Det är helt mål. Vi har som 2 läger här ute. Ralf, Ardo och Leif fiskar flitigt medan jag, Hans och Henke tar det lite lugnare.
Göran hamnar någonstans mitt emellan. När jag var ute var kallt. -6 var det då när det... Det var ganska kallt för det hade fryst under. För mig har fiskandet aldrig varit huvudsaken. Det är upplevelsen och miljön som betyder mest. Och det får man ju i överflöd i vår otroliga vackra fjällvärld. Men har du sett vilken borr han har? Ja, inget slår vår vackra fjällvärld. Köpa en Milwaukee-dammsugare. Ja, det går de på. Det finns 40 också. Och nu ska vi se när filémästaren Ardo tar sig an dagens röding. Med vana händer skär han fram perfekta filéer. Den är klar. Ikväll är det rall som står för middagen. Och som alltid ska det vara en 3-rätter. Och förrätten är en blandning av rökkött och tranbär. Det är ju rena muskler. De tuggar ju hela tiden. Och till huvudrätt serveras ugnspotatis med biffar. Jo. Och röda kinder, det syns att det varit soligt väder. Efterrätt är kladdkaka med grädde och tranbär. Han plockat själv runt i Armarsjärvi. Herregud, du är ett geni, Leif. Och lite pyns i efterrätten. En värmande avslutning på ännu en fantastisk dag i fjällen. Redan? Just det här blev jävligt gott. Vill du ha en till, Hansi? Nej, det här blev gott. Det var gott. Det är för du gillar såna här grejer. Men det blev gott. Och natten bjuder på norrsken med cirka 10 minusgrader. Och än en gång en vacker soluppgång. Han har fått syre, han har varit i skogen och sågat igen. Ja. Det är coolt. Har du hört? Jo. Men det var lite lugnare idag. Det var mycket lugnare. Mycket lugnare var det idag. Däremot så Arto blåste på rätt så bra. Jaha. Det var inte alls samma fart på Huskvarnan i natt. Och sen plingade det i telefonen klockan 04.40. När det ringde, det var larmet på. Jo, larmet. Ja. Och jag och Henke kör upp på fjället öster om sjön för att se på utsikten. Och lägret ser ut som små prickar nere på sjön in till 1460 meter höga Skogetjokko. Och vi fortsätter till Spadne för att ta en titt under isen in till jockens mynning. Flera mindre rödingar simmar runt betet, men det är inte på hugget just nu. Jocken är öppen på några ställen. I ryggen. Jaha, det var därför den blev stor. Ja. Och nu för att kolla om storfiskarna får napp i bortre änden av sjön. Jo. Jaha, du har fått linan. Den var ju fin. Ja. På rygg. Den där var ju fin. Hur djup var det här då? 6-7 meter här. Och nu är det igen. En bättre igen. Är det?
duger den. Ja, nu har Leif hittat ett bra hål. Han drar upp flera matfiskar. Från 80-talet. Det här är från 80-talet. Det här. En repa landade bredvid oss. Troligen tror repan att han kan para sig med Leif eftersom han har en massa lösa dyn på tröjan. Ja. Finili! Fini fiski. Ralf lär sig några nya ord på finska. Det är inte så lätt för en Malobo. Ja, nu har Ardo en fisk på kroken. Får se om det är baddaren han väntar på. Vad sa du, var det en Ardo-fisk eller? Nej, jag sa det var en fisk. Jaha. Men nu har jag, men det här är bättre. Det här är bättre. Nej, det släpps det. Släpp den. Jo. Den där var bättre. Nu har jag och Henke kört upp på fjället och lämnar skotarna vid norska gränsen. Eftersom det är körförbud på den norska sidan. Och vi fortsätter till fots de sista 150 metrarna upp till krönet. Man ser på sluttningen att vädret kan vara mycket hårt uppe på bergssidan. Uppe på krönet ser man en arm av Tysfjorden i Norge. I klart väder ser man långt uppifrån höjden. Klipporna i sluttningen får stå ut med mycket hårt väder vintertid. Solen får istappan att droppa in till klippväggen. Söndag och 5:e dagen i Skuggejauri. Och Hans har börjat pimpla idag. Och till och med fått en fin röding. Ja, Hans bestämde att vi skulle vänta till söndag innan vi tar fram pimpelspöna. Sen tar du salt. Ja, perfekt. Nej. Morikkamästaren Göran med saltmästare Henke ser till att vi inte behöver gå hungriga. Jaha. Det är det här, de har fått kilot här också. Nej, Göran. Den har vägt 900 kilo så. Eller 900 kilo. Ja. Det är 5:e dagen i rad med otroligt väder. Ja, rent av oförskämt fint. Rappi i växande ålder så här. Det är 51 år, jag har slutat växa. Ja, vi tog 4. Jag såg Göran var pinka här. Det är röda. Och den där var fin också. Ja. Han ska man inte så fint som Göran. Och den var fin. De här med pianolla. Fick du den direkt när du släppte ner? Ja, det var nästan direkt. Han satte 5 aggott, vet jag. Hans nolla haft en på. Jo. Då högg den direkt. Jaha. Hade du en aggott? Ja, en. Men det tog inte då. Men när han satte på 5 till så då tog den. Jaha. Och den vägde? Knappt 1 kilo. Knappt 1 kilo, 900, drygt 900 gram. 300? Är det inte mer? Ja. Jo, fan, den är större. Ja. Det är 400.
En bra matfisk. Ja, matfisk. Göran sa att han skulle dra den största fisken. Och än så länge är den störst. Arto filear och Henke vakuumpackar. Kalaleikkuri. Joo. Ammattikalaleikku. Joo. Sätta på skor nu. Nej, Henke ska behöva träna nu. Helvete vad det är fin. Det här är svårt. Nu har även Henke börjat fiska. Och också han får en fin röding. Jävlar! Det är, Fisk. det är roligt att slänga fram ett paket åt morsan dit. Att här har du också. Synd att man inte äter det. Du äter visst. Hemma är vi allergiska igen. Det var någonting, Henke. Det där var ju riktigt fint. En matfisk var det. Jo, absolut. Var det någon Margot nog i vitt och inga Margottar kvar? Hade någon Jag måste gå och hämta Margot. klubba? Henke har fiskekakabläck. Jag vet inte vad jag tog ett första spjör ur lådan och så tänkte jag att det funkar fint. Den är nästan som det. Antti borde också få en. Du sitter ju mitt där i trafiken. Jo. Ja, nu är det bara jag som inte fått någon fisk. Men jag har ju inte fiskat den. Det var en fiski. Det var en fiski. Jo, det är en fiski. En skogefiski. På Pärlemorpirk. Då är bastun på uppvärmning igen. Och det var varmt och skönt där. Jo, det var jättehärligt. Man blir som en ny människa när man får komma ut från bastun. Ja, Och så svalka sig lite grann i kvällssolen. Det är härliga tider. och fisklukten också försvinner. Allting försvinner, alla lukter försvinner. Ja, Men när man badar varannan dag då är man ju fräsch nästan. jo herregud, då är man Direkt när du jättefräsch. kommer från Ja. bastun, då är det ju härligt. Ja, det finns ingen skönare än att ha en bastu med sig. Nej, man skulle inte klara sig en vecka utan bastu. Jo, helvete. Ikväll är det Leifs tur att fixa middagen. Och han bjuder på skagenröra till förrätt. Och till huvudrätt bjuds vi på köttsoppa. Mitä pikkutopi? Göran, Jag dricker vin igen, tack. Arto, Pikkutopi, lilla mygga. Ralf. Helvete vad snabb du är. Tack. Du skulle kunna vara kock. Så, Det här det går är fort. färdigt. Kolla vad snabb Behöver han inga är. mer. Nej, vi behöver inga mer. Jag har bara en var nu. Och så får jag potatis. Ja, det går med potatis. Fick inte du heller någon potatis? Tror att du kan ge mig en potatis? Jo, nu kan vi fixa potatis. Nej, pappa har satt Här har du en Ja, då tänkte jag att potatis är fattigmansmat. Så vi satte... Jag har inte riktigt Jag råd. skulle inte alls potatis. Här finns det potatis. Här. Nej, ja. Man vill ha köttbitar. Ja, men det blir potatis. Det blir allt Nej. möjligt. Ja, då måste man ha potatis. Nej. Visst, Bengt. Ja, nu då? Nu kommer några köttbitar, men det är mer potatis än kött. Det är ju nyttigt som fan. Vad är det här för något då? Råa också. Jag vet. Paprika. Paprika. Är det färdigt efter det? Och till efterrätt blir det glass med varmt hjortron, chokladkulor och grädde. Jo, lite Ja, sånt men nu här. var det många grejer. Flera Bengt. Vad är det? Är det bra? Det ser Det är jävligt fint ut. jättebra Henke. Du fan, du Jag sa kan att det var det en här. tunga som smekte bröst. Ja. Synd att glassen var så satans mjuk. Oho. Jag måste trycka upp den där. Oj, en. Det ser ut sådär. Bara Det är kanske De är ju runda. Det De här är ju kanske är platt. på Ropaska. De här är ju platt. Jo. Det där är choklad kanske. Får jag det? Vem kom på glasserena? Var det Leif eller Henke? Det där ser ju gott ut. Jag tillhör fotosenkamin-generationen. Jag har kört med samma Toyoset kamin
Under alla åren jag orkat. En vacker dag går mot sitt slut. Det viktiga i arken är att man har luftcirkulation samt brandvarnare och kolmonoxidvarnare. Och vatten har vi i kranen där pumpen sitter i vattendunken. Och nu har vi kört bort en bit till söderut igen på sjön för att fiska. Mikä ne saa? Niin, joo helvetti hyvä kun pääsi tänne. Niin. Och varje dag sånt här väder. Ja, det är helt fantastiskt. Det är nästan oförskämt. Så är det. Ja. Börjar han att bli närgången? Ja. Här är dun, Leffe. Jajamän, det är sant. Helt rätt. The Dune. Jag har varit med i filmen The Dune. Ja. Helvete vad du har grejer. Jag har en enda pimpel. Ja. Men jag klarar mig flera år med sån. Ja, men det kan man ju göra. Ja. Det är vindstilla. Nu filmar jag. Nu är det nästan oförskämt med sånt här väder. Det är ju det. Tänk att vi har haft varje dag. Det är bättre än Seychellerna nästan. Jo. I 6 dagar nu sånt här. Ja. Vi stannar en vecka till. Ja, jag skulle kunna stanna. Det är så jävla skönt här. Jo. Det är ett tillgäng som fiskar i änden av sjön. Och så tar vi en sväng med Henka ner till Sorkkajaure. Sorkkajokka rinner ner från Skogejaure hit till Sorkkajaure. Ja, här har jag flugit och landat 2 gånger sommartid och tältat in till sjön. Sorkkajaure. Det är inget vidare att dra det här vägen. Det var så mycket upp och ner. Tillbaka till lägret och lunchtime. Är den här färdig? Då tar jag den. Och Ralf, han vädrar snabeln med öppen lucka. Den här var en rejäl rackare. Det ska vara. Men det är ju ny det här. Och det vackra vädret fortsätter dag efter dag. Men vi klagar inte. Vi försöker stå ut med vädret. Och nu att fylla på vattendunken med vatten från sjön som är drickbart i fjällsjöar. Ja, fiskandet tar på krafterna. Fastnade precis ut där att den var så bred. Och ikväll är det min tur att fixa middagen. Va? Kan du censurera det själv? Till förrätt bjuder jag på småkex med mjukost och rökt kött. Med aloe vera nu för att dämpa. Det bara bränner. Men det är ju sitting bull, eller fishing bull kan jag kalla det. Fishing bull. Men nu är Ralf också svart. Ja. Men han blir ju... Han blir jättelätt. Det går fort. Ja. Och häng. Pänkkiä se käytti. Niin, pänkkiä. Och huvudrätten blir älskav med hemlagad klyftpotatis. Han fick inte svera. Jag pitää pahana tuon vaan kammies.
Du måste tänka att sånt där stort rån ingen har smakat. Nej, då skulle jag droppa ner Den är ju hos dig. Och det blir köttsoppa. Det blir extra lång lunch. Jag vill ju inte ta hem grejerna. Det är bäst. Om du får in mot ryska Jo, gränsen. det är inte så långt från Sankt Petersburg upp så kommer Karelen. Ja, det är södra Finland. Oj, då var det långt. Ja, jag skulle säga jag tänkte inte högre än Vasa i alla fall om du drar nord och syd. Hade du ett papper Hans? Jag grillade lite, hade du ett papper? Karelen, det var ju där de förlorade finnarna under kriget. Karelen. Efterrätten består av fransk chokladtårta med grädde och vaniljsås. Ja, tvek dig, ja. Jo. Jag tänkte att jag måste komma och mata dig så du också får någonting. Jag åt inte heller frukost. Jag frös hela morgonen. Och natten bjöd på lite norrsken igen. Ny dag och jag har fått några morgonrödingar inne i arken. Tisdag och 7:e dagen i fjällen, som är näst sista dagen. För imorgon packar vi för hemfärd. Ja, Leif, han har tappat sin favoritpirk. Så jag försöker se med kameran om man kan se pirken. Nej, den pirken blir nog sjöns egendom. Göran gör klar morickan, för nu är det Henriks tur att fixa maten. Se on kuule parempi grillata pienempiä kaloja. Oi, voinko se tehdä? Mä håller det länge. Fast inte kallt varje natt här. Det är lite minuter. Och Henke bjuder på renskav och anställer Göran som andrekock. Finski maggotti. Ja, det finns ju maggot. Den här asken var full. Ja. Idag är det lite mer moln fram till eftermiddagen. Ja. Och vi har kunnat sitta ute varje dag. Det är så mycket spån i de där man köper på Övertorn också. På. Det är mest spån. Ja, det är mest spån. Absolut. Ja, den här gången har vi nog haft bästa vädret någonsin i fjällen. Och även bästa skoterföret. Ska du koka vatten här eller där? Packningsmaskinisten Henke ser till att fisken blir väl paketerad. Jo, där är det. Ja. Och sista bastun på den här resan. Hur är det med värme där? Herra Jumala, säger han. Jag ser att det ångar. Det här är en av det viktigaste att ha med på en arkresa. Speciellt om det är dåligt väder. Här har vi toaletten. Och vi använder miljösäckar för avföringen. Göran förbereder kvällens middag som blir den sista på denna resa. Och efter bastandet plockar vi ner bastun. Och de här armarna, de här är egentligen
Ja, mellan 50 och 70 centimeter. Och Göran bjuder på kungskrabba som förrätt. Ta 2. Kan göra macka. Ta minst 2. Den här är bra Leif. Det är en tjockare. Ja, jag fick få en tjockare. Jag fick få en. Jag också en till. Då måste vi testa det här. kungskrabbasta. Ja. När vi på någon jävla utmaning. Så han kallar sig såla. Man ska inte exakt ha vattenmängd. Ungefär en. Ja, det är bra kött i min. Men det är klart att det var lite kraftigare. Jag tog 2. Men vad smakar det som? Det är någonting annat som har liknande smak. Kräfta. Va? Kräfta och räkor smakar ju samma. Ja, Haft men de smak. smakar lite annorlunda. Fast lite godare. Allt att ta sig vitt vid. Kräftor kryddar vi ju. Alla kan sitta. Ja, det är på... Nu blir det filering nästan. Du som har bra syn och så där precision i dina fingrar, vet du. Det kommer bli fruktansvärt mycket på filering. Ammasti kalasta ja. Ja. Galla. Det är kvar den heter. Det är första gången i livet jag äter. Kolla. Det är de här lederna. Man får ut en stor bit. Har du fått majonnäs? Ja, vi har ätit 2 gånger hos Göran. Det är Ja. jävligt gott. Jag drog ut den ur benet. Ja, just det. Kolla vilken. Jo, du fick ett bra be. Ja, och det blir kött. Och till huvudrätt blir det sovas. Och efterrätten blir en prinsesstårta. Länge till, han är borta. De 3 nollorna. Onsdag morgon och 8:e dagen med ännu en vacker dag. Och efter frukosten packar vi ner arkarna. Och viker in sidorna med sängarna. Och enda lösa delarna vi har är de 3 rören i taket. Ja, Göran, han tog segel för den största fisken. Sen är det bara att vinsa upp arken på släden. Då står alla 7 skotrarna klara för hemfärden. Lika vackert väder även 8:e dagen i fjällen. Och det är synd att vi måste lämna fjällen i detta vackra väder. Skoterföret är otroligt bra. Man kan hålla bra fart. Och backen ner till Mattajauri är enda större backe efter denna väg. Ardo har satt bromskedjor runt medarna ifall att arken skulle börja trycka på nedför i backen. Och en bensträckare på Sitasjaure drygt halvvägs till Ritsem. Det går det då. Det går bra. Och i Ritsem börjar nästa moment. Att lasta alla skotrar och arkar på släpvagnarna.